Då får jag hälsa välkommen till Digerbergets friluftsområde. Härifrån kommer jag utgå på Trollstigen, en 3 km lång runda som ska lämpa sig för barn och för nybörjare. Till att börja med så följer man ett elljusspår. Och precis i början så har vi en rejäl backe som man får ta sig upp för. Sedan efter ett tag så plattar banan ut sig och man får lite andra svårigheter att ta sig förbi. Banan är rätt så väl skyltad i alla fall så att man har lätt att hitta fram. Det var ett ställe som var problem, där det saknades en skylt. Här ska vi svänga in på en skogsstig. En hyfsat bred skogsstig ändå tycker jag. Det var bra. Bra skyltat. Och alldeles strax kommer vi fram till ett rasat träd. Där saknas skylten som sa att vi skulle svänga till höger. Så jag åkte lite fel några 100 meter. Skogsstigen är lättrullad och egentligen inga hinder, så här kan man hålla rätt så hög fart om man skulle vilja. Man åker mellan barrträd. Nu kommer vi fram till en korsande väg. Den ska vi över. Lite snett ner till höger. Här åker vi på en liten skogsstig igen. På den här stigen så finns det lite mer hinder. Det är lite rötter, det är lite stubbar, lite sten, lite håligheter. Här måste man vara lite försiktig när man kör. Och som ni ser så är det egentligen bara en liten grässtig. Efter att man har tagit sig över ett dike så kommer man in på en lite bredare stig. Och den fortsätter fram till en korsande väg. Här kommer vi fram till den lilla skogsvägen som går ända ner till friluftsområdet. Så här är en lång och skön backe ner hela vägen till mål. Som nybörjarled kan jag tycka att den var lite jobbig att köra. Och för oss som väger lite mer var det tungt att ta sig upp den här backen. Det går om man bara vill. Tack för att du har tittat!